sommarerbjudanden. Privatleaser från 2195 kronor per månad. Då ingår service, assistans och nybilsgaranti i 3 år. Vilken frukt smakar bättre en sommardag än vattenmelon? Finns nu på Lidl för otroliga 6,90 kronor kilo. Missa inte heller sommarens bästa bonus. Upp till 300 kronor i vår Lidl Plusa. Gäller månaden ut. Välkommen till Lidl. Det finns de som sitter och kör med ett stenskott alldeles för länge. Känner du dig träffad? Multiple strategic goals are captured. Speedglass.se.